God morgon kära Sverige. Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Idag är det fredag morgon, soligt väder, vackert, 4 grader här nere i Skåneland. Det ska tydligen bli en väldigt fin helg med höga temperaturer. Kan det vara så att våren har kommit redan? Det ska bli uppemot 12 grader i helgen här nere. Så det är på med badshortsen, t-shirt, ut och bada i havet och njuta. Kanske lite tidigt fortfarande för att ta ett dopp i havet. Att ta ett dopp i havet betyder att man badar. Fredag idag, så vi kom hem från vår skidsemester igår, i torsdags kväll. Jag kommer antagligen inte släppa den här videon förrän nästa vecka, på måndag tänker jag. Och dessutom är min plan att klippa in några foton och kanske någon liten film från skidresan i den här vloggen. Se om jag kan det på min iPhone, att klippa och klistra med videoklipp. Så det blir väl kanske lite mer avancerat. Och jag ska börja prata, eller jag ska börja med en tråkig nyhet som handlar om ekonomi. Och det är mitt pensionssparande som till en början gick helt fantastiskt, men som nu går totalt åt helvete, om jag får uttrycka det milt. Men det som är grejen, det är att jag har ett långsiktigt sparande. Jag ska inte röra de här pengarna på minst 15 år. Och jag var medveten om att det kan komma krascher i marknaden. Det händer när det är oroligt i världen. Det är så många faktorer som har spelat roll på detta. Men bara för att inte hålla er på sträckbänken. Att hålla er på sträckbänken, det betyder, jag vill inte att ni ska vara alldeles för nyfikna och veta hur det har gått och vänta jättelänge, utan från att ha varit plus 25 000 så är jag nu minus 11 000. Låt det sjunka in. Från att ha varit plus 25 000 är jag nu minus 11 000. Så det har svängt jättesnabbt och jättemycket. Men jag fortsätter på min plan. Jag fortsätter att spara i aktier. Jag sätter in en liten summa varje månad och fortsätter att köpa aktier även om de går ner. Grejen är det att det är 2 faktorer som har spelat roll här. Dels har dollarn, eller kronan, svenska kronan, har blivit jättestark. Så jag har ju mina aktier, de är köpta i USA. Man får växla valuta till dollar och så köper man aktierna i dollar. Och jag skojar inte om svenska kronan har tappat 10%, mer än 10%. Bara på 1-2 månader. Så låt oss säga att man har 100 000. Vi säger 150 000 i aktier, i amerikanska aktier. Om kronan
går upp och dollarn tappar 10%. Det är 15 000. 15 000 bara i valuta som man har tappat för att valutan har blivit starkare eller svagare. Plus att det har gått dåligt också. Men jag fortsätter min plan. Jag tänker långsiktigt. Jag tänker att nu är de här aktierna som är bra företag, de är extra billiga nu. Så att man får tänka lite som att det är rea på aktier just nu. Och så får man fortsätta köpa de aktierna man tror är bra för framtiden. Nu tillbaka till till vår skidsemester. Vi åkte till Branäs. Vi började vår resa. Vi ställde alarmet klockan 4 söndags morse. Vi gick upp. Emma hade förberett jättemånga, packat mycket och så. Vi hade burit ut i bilen. Bilen stod packad så vi bara tog upp barnen och så körde vi och hämtade upp Marita som är Emmas mamma. Hon hade lunginflammation så det var väldigt osäkert om hon kunde följa med. För att hon mådde väldigt dåligt. Men hon bita ihop, det är ett annat idiomatiskt uttryck. Det betyder att man, även om man har ont, även om man är sjuk, så försöker man, nej, jag ska fixa detta, jag ska med. Så Marita, hon bet ihop och följde med på resan trots att hon hade lunginflammation. Men som tur var så var det nog den sista jobbiga dagen för henne, för det började bli bättre och bättre för varje dag som vi var på resan. Det tog ungefär 8 timmar att köra upp till Branäs och vi tog ju såklart någon paus. Vi var framme ungefär, nu vet jag inte exakt, men vi sa klockan 1. Vi hade pauser och så också. Och Emma körde hela vägen. Hela vägen. Väldigt imponerande och klara av att köra så många timmar, och dels också då om man har sovit kanske inte så många timmar under natten innan. I alla fall, vi var framme ungefär klockan 1. Vi var väldigt nervösa eftersom vi visste att vädret skulle vara väldigt varmt uppe i Branäs och i hela Sverige dessutom. Den här vintern har varit jättemild. Mild, det betyder att den har inte varit kall, utan det har varit ganska varm vinter för att vara Sverige. Och då funderar vi på om det har att göra med att det är att kanske klimatet, att vad säger man, den här världsuppvärmningen, att utsläpp och så påverkar klimatet negativt och att vi får det varmare och varmare. Och det börjar märkas också här i Sverige, just av denna milda vinter. Och vi körde uppåt i Sverige och vi såg ingen snö. Ingen snö. Det var ungefär 7-8 grader plus. Men när vi började, kanske när vi var 1 timme ifrån vår destination, då såg det såg ut att vara lite snö längs vägarna. Och när vi kom upp till Branäs, ja men då fanns det snö i backarna, för att man använder snökanoner. Det är speciella, ser ut som en kanon. Och på natten när temperaturen går ner till ungefär 0, för det behöver vara 0 grader, tänker jag, minus 1 grad, 0 grader, då kan man producera konstgjord snö. Alltså man tar vatten och sen så fryser man vattnet och sen kommer det ut snö. Och så gör de på de flesta ställen där det är skidsemester. Även om det inte finns snö runt omkring, så kan man producera konstgjord snö. Eller man kan producera snö på konstgjord väg. Och så ja, det fanns snö, men det var väldigt
blaskig snö. Alltså det smälte under dagen. Under natten så var det okej. Och sen på morgonen, om man åkte direkt när liftarna öppnade klockan 9. Lift, det är där man åker upp för berget. Då var det ganska bra. Fortfarande på morgonen, för det hade varit kallt på natten. Men sen fram emot 12, 1, 2, då började snön smälta även i backen. Men det var fantastiskt fint väder. Solen sken. Det var 8 grader, som är lite för varmt för att åka skidor. Men med tanke på att vi hade våra barn med oss så var det perfekt just utifrån barnen. För att de frös inte så mycket. Det var skönt. Man kunde ta av sig jackan ibland. För det var så varmt i solen. Och Hailey hade aldrig stått på ett par skidor. Och hon älskade att åka skidor. Och hon, bara på 3 dagar blev hon jätteduktig. Hon gick på skidskola varje dag. 1 timme, 1,5 timme. Där hon fick lära sig att svänga och åka skidor. Plus att Emma åkte med henne jättemycket. I början mellan benen. Och till slut så köpte vi en sån här sele som man kan koppla nästan som... Jag vet inte vad jag ska ta för liknelse, men barnet åker framför och så är det nästan som ett koppel. Man har barnet och barnet kan åka fritt, men det är fortfarande att ha ett koppel, en sele som man håller barnet i, så det kan inte åka iväg för snabbt till exempel. Och sista dagen då tog vi till och med av selen i de större backarna där det var ganska brett och så. Där kunde hon åka utan sele helt själv. Jag ska se alla de här klippen, om jag hittar några klipp, och visa det här. Visa lift, hur det ser ut. Lift när Hailey åker skidor. Livly, vi hyrde skidor till Livly. Så hon fick också prova på lite. Hon kunde ju inte stå på skidorna, men jag åkte med Livly mellan mina ben. Emma åkte med henne mellan sina ben lite. Hon fick testa. Så att jag tror det är jättebra att hon fick prova på det där. Och då tänker jag kanske nästa år, om vi åker på skidsemester, då har hon lite erfarenhet redan. Vi hyrde vår utrustning. Vi har skidor, pjäxor. Det är skor som man har, som är speciella, där man fäster pjäxorna med skidorna så att de sitter fast. Och hela familjen hade då skidor, pjäxor, och så har vi stavar som man stakar sig fram så här. Eller man kan också hålla balansen när man åker skidor utför. Jag har väldigt breda fötter. Alltså mina fötter är breda, så att jag testade många pjäxor, men jag hade så ont i mina fötter. Men jag bet också ihop. Kommer ni ihåg det idiomatiska uttrycket? Jag bet ihop. Men sista dagen så bytte jag från att åka skidor till att åka snowboard. Ni vet, snowboard är ju nästan som att man surfar på snön, som en surfingbräda, fast snowboard, man surfar på snön istället. Och det var mycket bättre, för de här snowboardskorna, de var mycket mer bekväma. Och det var ju tur. Ja, vi hade med hemlagad mat som det var jättebra, så vi åt aldrig ute utan vi bara värmde maten, jättesmidigt. Vi bodde i en fin lägenhet. Jag, Emma och Livly sov i ett rum och sen så sov Hailey och mormor i ett rum. Sen hade vi då vardagsrum och kök som var öppet och så en fin balkong där man kunde titta ut mot bergen. Och vad kan vi mer säga? På kvällarna så var vi också ute och åkte. Och sen så hade vi en sån här
tjejerna var ute och åkte snowracer på kvällen. Jag ska också visa detta i foton. Vad en snowracer är. Det är som en pulka där man kan styra. Så vi åkte upp i barnbacken med i liften. Och sen så sen åkte vi snowracer ner. Det var också jättehäftigt, måste jag säga. Ja, nu är jag framme på jobbet och jag har inte hunnit att berätta allt. Men ni får gärna ställa frågor, tänker jag, så kan vi ta del 2. Där om ni har frågor angående skidsemestern så får ni jättegärna skriva det och så kan jag berätta mer. Men nu är jag framme på jobbet. Jag kommer att klistra in lite bilder som ni säkert har sett. Och ta hand om er, så ses vi nästa vecka.